exakt så Shaitan gör med många människor. Att han låter dem fokusera på någonting som inte är prioriterat. De slarvar med fard. Ni vet fard vad det är för någonting. Obligatoriska böner yani. Dhuhr, asr, maghrib, isha, fajr och så. De slarvar. De ber dhuhr jättesnabbt och slarvigt, inte koncentrerade. Och sen låter han dem be nattbön i 10 timmar. Tänk mashallah, är stark idag. Han ber nattbön lång tid. Men hans fard är kaos. Allah älskar fard mer eller sunna? Fard. Det är så som profeten säger alayhi salam i en hadith qudsi. Det bästa som en tjänare kan komma nära mig med, maftaratuhu alayhi. Det som jag har gjort en plikt för honom. Yani det är ungefär som att din pappa eller mamma eller någon, yani, i vårt fall våra fruar, sitter och städar vardagsrummet eller något sånt där. Förstår du? Och så kommer hon hem och så har jag exempelvis tvättat sommarkläderna och det är vinter. De tänker, vad gör du? Vi har tvättat sommarkläderna, du borde vara glad. Så vi sitter i vardagsrummet varje dag. Det är fard yani, förstår du? Gör det som är fard, jag har inte bett att göra det som är sunna. Förstår du? Det kommer sen. Så man måste börja någonstans. Och det man börjar med fard, man börjar med plikterna. Till och med på svenska man säger plikten, vad heter det, kallar, eller hur? Man säger inte yani, det rekommenderade kallar, eller om du har lust till kallar. Det är plikten som kallar. Gör plikten först, gör det obligatoriska först. Gör du det, vad händer då? Då Allah tabarak wa ta'ala älskar dig. När han älskar dig, tänk dig då, Allah älskar dig. Ingenting kan stoppa mig. För Allah skyddar min hörsel, min syn, mina kroppsställning, för allting, Allah är med mig nu. Men om jag slarvar med det som är plikt och slarvar med det som jag borde göra och istället koncentrerar mig på det som jag kan göra sen som inte är prioriterat, då har man hamnat i shaitans fälla. Det här är ett talbis från Iblis. Det här. Iblis han använder de här olika metoderna för att lura dig. Förstår du? Och vissa ber subhanallah nattbön och vissa fajr exempelvis. Det här är otroligt det här. Jag ber nattbön 3, 4, 5 timmar och fajr är om 25 minuter. Man säger jag ska bara vila lite för det är sunna att vila innan. Du vet det här fajr han kör den. Man ska sova lite innan och så innan adhan och sånt. Så han vaknar klockan 10, 11 och missat fajr och missat allting. Bara de här 2 raka ifrån fajr som är sunna innan fajr yani, är bättre än dunya och allt som finns i det som profeten säger alayhi salatu wassalam i hadithen. Så visst natten är bra och det är något rekommenderat och uppskattat och så vidare. Men man måste prioritera rätt.